What the fuck? Congratulations, your tax documents are complete. Partner settings. What the fuck? Jag är Twitch partner. Jag är partner på Twitch. Nej, fuck yeah buddy. Det här måste vi fira. Det här måste vi fira alltså. Efter hela 2 års tid av streamande på Twitch har jag kämpat så mycket för att bli Twitch-partner. Men jag har säkert fått 5-10 mail där de har skrivit att jag är för liten på Twitch. Ja, jag har för lite viewers. Jag uppnår inte kraven för att bli liksom Twitch-partner. Men allting förändrades för ungefär en vecka sedan då jag fick ett mail av Twitch. Och de tyckte min kanal var grym. De tyckte att det jag gjorde var briljant. Det var fina grejer. Och de bestämde sig då alltså för att ge mig så kallade Twitch-partner. Vilket resulterar även till att jag kan ha sabbaten på min kanal. Vilket är otroligt, otroligt nice. Det har varit en lång resa gott folk. Det har varit mycket skratt, det var mycket gråt. Men jag kan nu stolt säga att det var helt klart värt det. För nu gott folk är vi Twitch-partner. Det känns så jävla nice att vara Twitch-partner. Alltså jag har längtat så länge efter det här. Alltså jag har skickat mejl nästan varje morgon och frågat Twitch om jag kan bli partner. Och de har svarat hela tiden att min kanal inte uppfyller kraven. Men för någon vecka sedan så mejlade de mig och sa att min kanal var grym. Att de gillar det jag gör och att ja, min kanal liksom är bra. Att den kan bli Twitch-partner. Och för er som inte vet vad Twitch är, vad det är. Det är liksom en hemsida där man kan livestreama på. Och alla liksom gamers livestreamar liksom, ja, allt möjligt där på Twitch. Så följ mig inte på twitch.tv. Gå in och följ mig där nu. Jag heter Sampe, vet vad det är. Jag livestreamar nästan varje dag. Försöker typ varannan dag i alla fall. Typ 4 gånger i veckan. Det är riktigt nice där. Så ja, för er som undrar bara, men Twitch-partner, det är väl typ som att bli partner på YouTube. Det är väl ingen big deal. Men det är faktiskt mycket svårare att bli Twitch-partner än att bli YouTube-partner. Och vad jag har funktioner nu som jag inte hade förut? Jo, nu kan jag lägga till så här emotes och man kan subscriba på min Twitch som kostar typ så här $4.99 i månaden. $4.99 i månaden, inte $500 alltså. Så $5 per månad typ kan man subscriba. Då får man massa så här, ja, du får massa grejer. Du får så här emotes, alltså så här massa bilder du kan skriva. Och du får typ större chans att vinna giveaways och sådana grejer. Och det är allmänt nice, alltså det är riktigt nice. Ni som vet, ni vet att det är faktiskt riktigt nice. Och ja, det är typ det jag har fått. Och jag har fått Twitch partner, vilket är, ja, det är, ja, vad fan. Kanske inte är så jag såg det egentligen, men det är nice. Jag är Twitch-partner nu, vilket är otroligt nice. Och det är bara på grund av er, gott folk. Det är på grund av er. Just du som sitter där och tänker, jag har inte gjort ett shit. Men du har faktiskt gjort ett shit. Om du har varit inne på min stream en enda gång, då har du hjälpt till. För, ja, det är tack vare er. Tack, stort jävla tack till er. Alltså, det är ni som har gjort det här möjligt. Det tog typ så här 2-3 veckor innan jag verkligen fick själva partner, sabbat om allting. Och jag fick det igår natt. Och jag blev fett jävla glad. Jag bara skrev på Twitter och bara, shit, vi är Twitch-partner. Ja, då fick jag sabbat om allting. Så jag sitter och håller på lite med den nu. Så allting är inte 100% klart, men det kommer bli nice. Så jag tänkte köra en stream nu ikväll här. Och jag tycker alla borde gå in på den som ser den här videon. För det kommer bli så nice stream. Nu kan man liksom subscriba till mig på Twitch. Vilket är helt jävla awesome. Men jag har inte fixat klart med alla emotes, alla bilder än. Och alla grejer i command som subscribers kan göra. Så om ni undrar varför det inte går att göra allting som man inte kan, som man ska kunna göra, så det kommer inom kort. Det kommer inom kort, gott folk. Nej men jag tänkte bara göra den här lilla snabba videon. Och tack er att det är ni som gjort det möjligt. Och tack vare er så skulle inte jag vara Twitch-partner. Big shout out till alla er som kollar helt enkelt. Och tack till er. Så glöm inte att följa mig på Twitch. Jag livestreamar väldigt ofta om ni vill se mer av mig helt enkelt. Och glöm inte att lämna fet tumme upp, gott folk. För det är liksom, det här är nice. Det här är riktigt nice. Glöm inte att subscriba på kanalen om ni är nya. Alltså den här YouTube-kanalen då. Så hörs vi och syns i nästa video.